Varmt välkommen ska det vara till TV Arken och ett samtalsprogram med pastor Gunnar Berling. Vi kommer att tala om att vara tjänare åt det nya förbundet idag. Ja. Välkommen Gunnar. Tack. Det här är ett ämne som du predikar om då och då. Och det kan komma från lite olika håll och vinklingar. så att säga. Ja. Och vi får se. Vad du, från vilket håll tänker du komma idag? Ja, alltså jag tänker komma från det här hållet, man kan säga, vad det är som kvalificerar oss för att vara i, huvudtaget i det nya förbundet. Vad det är som vi måste ha skett med oss. Så alltså en förändring liksom i oss. Vi, vi som människor består av ande, själ och kropp. Och Det är inte vilken del som helst som är liksom den som är den absolut nödvändiga förändringen när man kommer in i det nya förbundet. Utan man kommer Genom det att man kommer in i Jesus Kristus, eller att man tar emot honom i sitt hjärta och blir född på nytt, så blir man förvandlad i, i det innersta, innersta. Det vill säga i sin ande, som har varit död, skild från Gud. Och Nu har den återförenats med Gud, och man blir återblivit levande andligt sett. Det där gör att man nu är, är så att säga, kvalificerad för att tjäna i det nya förbundet. Och är man inte levande i sin ande och blir född på nyttare, så kan man inte tjäna i det nya förbundet. Men å andra sidan, är man levande så kan man. Mm. Så som... Ofrälst så är man inte en tjänare, då, då utgår det ju inte från anden för att anden inte är på pånyttfödd förstås. Och därför så blir det ju inte så här att vi läser inte av den här tjänsten utifrån de här vara, vara yttre gärningarna för Då skulle det kunna se likadant ut. Kunde vi säga att Det ser ut som om vi gjorde saker och ting som hade någon betydelse, men eftersom vi inte är levande inverte, så har det ingen betydelse. för det då tillhör inte det nya förbundet tillhör Men om de här gärningarna görs, sedan vi har blivit förvandlade i vårt inre och vi har blivit, på nytt, och blivit andligt levande, då kommer de här gärningarna att ha betydelse för Guds rike. Vad syftar du på för gärningar? Ja, vilka gärningar, säga, goda gärningar som du vill. Såna alltså som är uttryckta att vi ska hålla buden eller vi ska, vi, ska, vi ska göra som han säger i olika avseenden. och Vi ska tjäna honom och vi ska överlåta våra liv till honom och vi ska liksom vilja, vilja främja hans rike och hans vilja och vi ska vilja älska medmänniskorna och allt vad det är. för någonting. Alla sådana här saker som liksom har att göra med, med uppdraget liksom, eller livsstilen. och så saknar betydelse för Guds rike om de inte kommer utifrån att vi har blivit födda på nytt och älskar Gud. Så det, det gör Men det är det så här svart eller vitt? Alltså saknar ja. ingen betydelse? det är ju väldigt radikalt För Guds rike. Ja. För Guds rike. Ja. Det kan alltså, ha betydelse ja, ja, rent ja, ja, allmänt? Visst det vi är väldigt trevligt om människor är vänliga mot en, och så där och omtänksamma, sånt här. Mm. utan att de är frälsta. Men alltså, för Guds rike så har det ingen betydelse. Det är där det sitter. Vi är ju kallade att bygga upp Guds rike. Och när vi kommer in i det nya förbundets tjänst så säga, det nya förbund som slutit genom Jesu blod som försoningsblodet och vi har kommit in i en gemenskap med Gud och blivit hans barn genom att vi har fötts på nytt då, är, då när vi har vi kommit in i något som, liksom, som, är, som är möjligt, att, som vi, därigenom kan vi bygga Guds rike genom det liv som vi lever. Medan när vi står utanför den här gemenskapen med Gud, så, vad vi än håller på med, så inte bygger vi Guds rike. Går det att snabbt och förklara skillnaden mellan gamla och nya testamentet? Går du att sätta några ord på det? Ja, alltså det, en, så det enklaste som liksom är, det är när man talar om, om lagens eller nådens liksom läge. Alltså den som, har, den som har blivit frälst har kommit in under nåden och har kommit undan lagen. Lagen har varit en lärdomästare eller en tränare, så att säga, som ska driva en fram till Jesus Kristus, som har behovet ta frälsning. Och när man har fått en frälsning och tagit emot Jesus, då står man inte längre under lagen, utan då står man under nåden. Det är det nya förbundet. Ja, och det gamla var lagen. Mm. Ja. Mm. Så att det liksom skillnaden är liksom väldigt mycket liksom att det är skillnaden är lag. Och jättemånga människor som, som har liksom lite distans till kristendomen och inte vet så mycket om den, tror att kristendomen är ett lagförbund. Där man bara krävs att man ska göra det och det och det. Man måste det här och man måste det där. Men det är gamla förbundet det. Men det, det nya det är ett nådesförbund. Det vill säga där är man förlåten, försonad, född på nytt. Liksom man fått liksom en sån kärlek en sån kärlek, Så att det är den som har blivit livsförvandlande och den blir drivkraften i det nya livet. också. Mm. Men är det gamla förbundet, de, de som ändå trodde på Gud? Ja, alltså de deras för, ja visst, och Deras gärningar liksom räckte aldrig. Därför att Det, det fanns ju liksom en, en regel som lukte, låter väldigt fruktansvärd, men som var liksom sann. Och det var det att om man brister i ett, så är man skyldig till allt. Det var lagen. Ja, om, ni inte liksom, om ni inte är fullkomliga, så liksom är, är det ingenting värt. Därför att det handlade om att man skulle, via lagen, försöka nå upp liksom till en fullkomlighet som gjorde att man ska kunna acceptera och mottagen av Gud. Ingen kunde det. Och det berodde på det här som man, vi, vi lär oss av, krukmakarbilden att när krukmakaren skulle göra den här krukan så, så, så gick inte det. Och Varför det inte gick berodde inte på att kruk, det var nåt fel på krukmakaren eller på liksom den övriga utrustningen, utan det enda som var fel på var leran. Och vi symboliserar leran i det gamla förbundet som det är fel på. Så hur man än håller på och försöker göra en sån här vas av leran så, så kollapsar den och gå sönder och sig till och man försöker igen och man försöker igen. Men det, det är fel på materialet och därför så, så går det inte. Men när vi har blivit födda på nytt då har vi liksom fått en ny, lera, lära. Då går det att göra den här krukan. Alltså för, för krukmakaren. Ja, för vi använder ju den bilden i Nya Testamentet. Ja, också för att våra liv. Vi är beroende av att Gud griper in och räddar oss från den här förstörelsen som råder i vårt liv, när vi lever så att säga, efter syndafallet och liksom under lagen. Och allt det här. För att annars kommer aldrig Guds vilja kunna segra liksom och få framgång i livet vårt. Så vårt. Men när det har skett då, då vi har tagit emot jesus frälseren som räddar oss från den här situationen och ger oss en ny förutsättning, så kan Gud liksom leda vårt liv så att hans, så hans vilja sker igenom det. Mm. Och då byggs riket upp. Var, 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 var och när kommer anden in? Ja, anden kommer ju in som en förutsättning liksom för. för, för det, först blir en gåva då när vi blir födda på nytt så kommer Guds ande. Så för att, när, att föda på nytt blir, blir född i sin ande. Människan har en egen ande. Så att säga. Hennes innersta kallar vi för ande. Vi skriver det med litet a i allmänhet. Bibelöversättningarna är liksom lite diffusa på det. Och Det beror ju på diffusa översättare, men alltså... Eh, <laughs> alltså de, de, människan har en egen ande, stavs med litet a. Och när, när hon då blir levande jord till sin egen ande, född på nytt där, då blir hennes inre, hennes hjärta, hennes Ande, liksom en, en, en boning för den heliga Ande, som Gud sänder in i hennes hjärta. Så, och den heliga Ande, det är att Gud har sin boning i hennes inre. Och nu vet hon, eh, människan, med sin Ande det som den heliga Ande vet. Det vill säga, att de har kontakt så det blir informationer. Och så vet man plötsligt vad som har blivit en skänkt av Gud, står det. Så den anden hjälper den och sen rustar den heliga anden som har kommit in och ger en kraft också för att man ska kunna leva det kristna livet. Och det kommer dels inifrån, och så kommer det att den heliga ande också kommer över den för att rusta den också för det här livet. Och det är först sedan man har blivit född på nytt. Alltså. Mm. Så om vi kallar det för att vi är född på nytt, och så blir man andedöpt, kallar vi det för, när anden kommer över den Och då är man rustad till tjänst, och då kan man känna Gud. Och det är alla de här sakerna som här handlar om det andliga planet. Alltså inget annat plan. Det är inte det fysiska planet, och inte det själviska planet, utan det är det andliga planet som den här stora förändringen och liksom, nya, nya födelsen äger rum. Och där man blir levande i anden. Och då kan man göra guds vilja på grund av att Gud hjälper den. Det är där det här eh, grundordet som vi sa i början här: att vi ja. tjänar det åt ett ja. nytt förbund. Ja, precis. Det är utifrån det är det. den andliga ja. situationen. Ja, precis. Är det. För att det här är just så, då står det så här i Filippe brevet 3 och 3 där att det, det är vi som är omskurna, står det där. Vi som är tjänare genom Guds ande och berömmer oss av Kristus Jesus och inte förlitar oss på yttre ting. Det, det är vi alltså, som, som har blivit de här som de tjänar i det här nya förbundet. Det vi kallas för de omskurna, det vill säga vårt hjärtas inre, eller vår ande, har blivit levande jord. Det jämförs med en omskärelse i det gamla förbundet, som var gjordes på kroppen, i det yttre. Men nu görs omskärelsen så jag, i det nya förbundet, i det inre, i anden. Så att vi blir levande och återfår kontakten med Gud som gick förlorad genom syndafallet. Då eh, kommer Guds ande in och bor. Och så berömmer vi oss av Jesus, och vi förlitar oss inte på de här yttre tingen. Mm. Som till exempel den yttre omskärelsen, eller så, lagen. Eller, eller Så Så omskärelsen rent andligt handlar ju om, om man och kvinna, och unga och gamla? eller vem som. Ja, förstås, omskärelsen förstås. Liksom handlar om, om alla hjärtat. människor ja. som blir frälsta. Alltså, ja. mm. Mm. Och Då har den där ändringen ägt rum. Därifrån. Och därifrån ut, ifrån det inne, ska nu det kristna livet levas. Mm. Och Därför kommer drivkraften också. Vad är det för yttre ting du pratar om här? Ja, I det här fallet var det då den yttre omskärelsen. Alltså. Mm. Att, att, att man tog bort förhuden liksom, på, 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 på gossebarnet. Mm. Eller att man, att man höll lagen, alltså att man höll buden. Man, ban, man liksom tog ner dem och delade upp dem så man fick dem i små, bitar, så här, små delar Så att de var lättare att handskas med. Så man hade hundratals bud som man skulle hålla reda på. Då. Och, och kunde man hålla dem, det var liksom den yttre liksom, kollen. Då då. Och sådana saker som till exempel det att man, att man, man, man tittade efter vad, vad är det här för en människa. Liksom, är det, är det, är det liksom en är det man eller kvinna, en ung eller gammal, eller, eller slav eller fri? Och liksom jude eller grek? och det här. Att man liksom fixerade sig vid de yttre tingen har ingen som helst betydelse i Guds Ingen betydelse för, för, för den andliga tjänsten? Nej. Är det, är det exakt lika man och kvinna? Ja, visst. Det får ju vissa följder, eller hur? Ja, det får underbara följder. <laughs> Berätta vilka det, ja, det, det blir en upprättelse liksom, utan lika, liksom av relationen mellan man och kvinna. Det blir en upprättelse liksom, av kvinnan som sådan också, som, ett, som, en, som en förväntad liksom, medarbetare i Guds rike. Alltså, till varhelst Herren kallar henne till. Och så så att hon, hon kan säga ja till Guds kallelse. För Han kallar henne inom det, så att säga, den andliga delen. Han, kallar henne inte, han, han pratar inte liksom med henne om, om nu, nu är hon är kvinna så nu, nu kan hon få det här, den här uppgiften. Utan han talar med henne därför att hon är född på nytt och har fått en ande som är levande, och Guds ande har tagit sin boning i henne. lika väl som i männen. Och väl som de som är unga eller de som är gamla, så det spelar ingen roll, eller rika eller fattiga. All, alla de här sakerna är ovillkommande därför att det viktigaste var att hon är en människa som har kunnat ta emot den nya födelsen. Och när hon har blivit född på nytt så har hon alla förutsättningar för att göra precis samma saker som alla andra, nämligen att gensvara till Guds kallelse, förvalta det pund som man har fått nedlagt i sitt liv och, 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 och säga ja till tjänst och, och vad helst det är som Gud kallar den till. Men det är Gud som bestämmer där, vem han kallar till vad. Men han gör ingen bedömning i det yttre längre. För i det är nya förbundet så bedöms man enligt det inre och där är det anden som har blivit liksom levande. Mm. När man talar om tjänst så kan man ju tala om det allmänna liksom att Alla är kallade att vara lärjungar ja. och alla är kallade att tjäna. Ja. Men sen finns det ju olika tjänster. Vi har helande tjänster och vi har den femfaldiga tjänstegåvorna ja. alltså och, så vidare och så vidare. Är det någon skillnad där då med det allmänna tjänandet och när man kommer in på tjänstegåvor? Och så vidare? Ja, alltså det är skillnad i funktionerna, vad man gör. för någonting. Mm. Men det är inte skillnad i vem som går att kalla. Alltså Om vi allihopa liksom har som grund att vi, till, vi har allmänna prästadömet, liksom, alla har rätt liksom att vara kungar och präster och tjäna Gud och förvalta sina, sina gåvor och sådär. Men sen kallar Gud vissa människor ut till vissa bestämda uppgifter och tjänster. Och det, där kallar han vem som helst. Och det har ingenting med de här yttre kvalifikationerna att göra utan han kallar på folk, alltså, man kan se det genom hela historien, liksom också i, även i gamla förbundet, hur Gud konstigt kallade ja vem som helst. Han kallade det, liksom det som många, för många människor var fel personer man kunde man man säga att alla skulle ge någon råd alltså det känns som man man blir sugen på att ge Gud råd då och, och, och när profeten liksom ska komma där och, och smörja liksom nästa kung och så han kommer till en familj där då då och radar upp alla sina liksom sina söner då då så här och den ena står stådliga, ledaren den andra då men alltså och, och Gud säger ingen ja men det slut är ungarna slut liksom ja ja vi har en liksom som som inte kan göra något annat än att vakta lite får och getter. Det, det. Den, den har vi den har vi inte brytt oss om att kalla på ens en gång. Ja, men ta hit den. Så visar det sig att det är den. Alltså det, är, det är liksom inte klokt att han, att han väljer det. Men därför att han, den, det här är ju liksom Gud, när han, när han gör de här utväljandet så väljer han människor liksom ofta liksom av en väldigt, väldigt märklig anledning. Och han bortser från människors brist. Och han tänker vara deras styrka. Mm. och Det ser man även i det gamla förbundet. Om man ser det på Gideon som var en riktig feger, som satt där liksom och gömde sig och smög och hade sig och trodde noll om sig själv. Och Gud kallade honom för en tapper och det här, så att jag, och, e, alltså, och det gjorde han ju. Både män och kvinnor kallar han ju... E, men man, man tror liksom då och tänker på att det var liksom, liksom, ett slags undantag. Eller, gud liksom, misstog sig på något sätt, <laughs> eller hur man ska förklara det. Att han ger, ger sig till att liksom, kalla på... Och man kallar på Debora, alltså att det alltså, en, en domare. Debora. Det var en kvinna, liksom, borde inte ha blivit kallad till någon, någon krigsherre liksom, och ledande för strid och så. Men eh, det brydde inte Gud sig om. Och han kallade på henne och, och han smorde är för det där uppdraget och, och, och hon sa ja. Och, och, och bara som var en annan sån här eh, eh, domare han, han, han tyckte att, så, att så skulle de ha någon chans att vinna de här segrarna så, så, så måste hon, hon vara medledare här. Och när, när, så hon klev in, och gick de tillsammans och gjorde det, och sjöng tillsammans segersången och, allt och bara Alltså, det här är liksom en glimt av hur det blir när Gud griper in och gör någonting. Då plötsligt så står där liksom man och kvinna bredvid varandra och strider tillsammans, har vunnit tillsammans och vunnit segrarna tillsammans, och ärar och lovar Gud för det han har använt dem. Men det här är ju goda exempel då, ja. så har inte historien helt och hållet sett ut. Nej, nej, nej. Varför har det blivit på, på ett annat sätt? då? Ja, Det andra, andra kommer från syndafallet. Alltså det genomgående, eller ska jag säga, det, re, det vanligaste liksom är ju det att det har varit så att det, från syndafallet då, då, då förstördes ju i samband med det relationen man och kvinna, och mannen kom att råda över kvinnan. Istället för att de båda liksom var liksom fria och ingen rådde över den andra utan tillsammans rådde de över skapelsen. Hade ansvar helt enkelt för skapelsen. Så att, så att från den dagen så, säga, så blev det liksom den ena yttringen värre än den andra av den här typen av förtryck. Liksom som det och Det här otroliga beroendet som kvinnan fick i förhållande till mannen. Hon förlorade sin, sin ekonomiska frihet. så att hon... Hennes enda chans liksom att överleva det var att liksom klänga sig fast vid någon man på något sätt. Liksom. Och när de, när, när de förlorade sina män så var det ju liksom katastrof därför att då hade de ingen möjlighet att försörja sig ens om de inte hittade någon som ville gifta sig med dem, mm. som därmed kunde försörja dem. Annars hamnar de ju på gatan liksom eller så. Eller, eller i tiggeriet, eller liksom, i prostitutionen och, och sådana saker. Och, och det, det var ju en förskräcklig liksom livssituation att vara så, särskilt med tanke på alla dessa krig. Jag menar, männen stöker ju åt i krigen hela tiden och massor med änkor hela tiden som inte hade någon livsmöjlighet eller liksom, möjlighet till försörjning i livet. Alltså. Så de här yttre omständigheterna som vi ibland yttre betingelser ja. som vi brukar ha som våra ursäkter då så, männen kan ju alltid ha ursäkten att, ja. att att man inte kan tala eller jag ja. kan inte leda, jag kan ja. inte jag förmår inte och så vidare mm. och, och för, för kvinnor har jag också ursäkten också mm. varit ibland dels oförmåga men också könet mm. visst, visst Alltså, alla alltså, var väldigt starkt intränade i det här. Bara för när jag växte upp så fanns det ju väldigt liksom, stark markering, med liksom, skillnader mellan män och kvinnor. Och eh, kvinnorna mera hängde med bara. Och männen gjorde karriärer, och hade tjänster och så vidare. Och så var kvinnorna med och servade. Så ibland så var hon ett bra argument. Om, om, man, om man tänker som präst, då var det ju utomordentligt bra om om hustrun kunde liksom leda lite syföreningar och var lite duktig på att liksom anordna liksom lite fester och lite med det sånt där, ordna julfester och sånt. Mm. Alla såna där grejer. Det var bra. Kunde sjunga spela var det ännu mycket bättre. Hon hängde bara med där och fick liksom bara förstärka hans tjänst. Och så var han hela tjänsten och han hade aldrig inkomsten och inte hon. ingen, ingen inkomst alls. Mm. Men nu har ju hela samhället förändrats, så att det, nu fungerar det inte riktigt så länge men det, i det anligga så har vi ju liksom en, en fenomenal tröghet att få liksom, någon förändring till stånd. Och vi ska inte heller få en förändring till stånd av bara det skälet att samhället förändras, utan vår, vår förändring ska komma till stånd genom att vi gör några upptäckter genom att läsa Bibeln. Hur Herren vill ha det nu, då? skillnaden på gamla och nya förbundet. Alltså. För det gamla förbundets villkor var ju liksom att driva fram en kännedom om synden, och lagen skulle komma där och avslöja den. Men nya förbundet handlar ju om att, att, lära, att vi ska lära känna Gud och den frälsning som han har berättat genom sin son Jesus. Och hur alla har blivit frälsta, och hur räddningen sker på det andliga planet. Och därmed så blir alla kvalificerade för att kunna känna Gud också. Mm. Men alltså, du är helt trygg i den här undervisningen och den här tolkningen och det ja. som du undervisar i. Men så är ju inte känslan runt om, varför är det så trögt? Eller, alltså, det låter ju helt självklart när du, när du undervisar ja, om det och det är helt uppenbart att det är varken jude, eller grek, man eller kvinna och ja, så vidare, och att det är andliga vi utgår ifrån. Ja visst, alltså det, varför, varför, varför det inte är så <laughs> varför, uppenbart varför? för andra. Det, det kan man ju säga det att, att det blir inte uppenbart för den som inte blir som om att studera ämnet. Alltså, om man är nöjd med hur det är... Vill säga, om, då, om männen är nöjda med hur deras ställning är i, i, liksom, enligt gammaltestamentet, liksom... Typ då, då, så att de menar liksom, att det är bara de som kan ha tjänsterna, det är bara de som kan vara präster, det är bara de som kan vara kungar, det är bara de som kan vara de som styr och har makten och på det här. Om de är nöjda med det, då blir inte de som ser om att rota i bibelställena efter att bevisa motsatsen, eller hitta liksom det som talar emot det. Men, men, och det är det som gör att, att det så, hänger kvar så mycket. Därför att ja, jag tycker att alltid, alltid så ska man i Guds rike vara kallad att söka efter det som, som befriar de fångna de svaga, de bundna, de begränsade, och försöka hitta vägarna. Så att säga, hur, kan det här, hur kan Guds vilja komma in i den här situationen och liksom lösa den här personen så att den får fullt människovärde och fulla rättigheter liksom att leva och tjäna i Guds rike? för Det som är typiskt liksom för Herren är att han upprättar ju människor. Han frälser ju alla. ja, alltså, det är ju självklart egentligen. Det. Usch, usch, det självklart. Usch det självklart. Vad fick dig att börja rota i ämnet då? För du har ju inte ja. haft någon sån här egen vinning av det, vad jag förstår, eller? Ja, ja och det jo. kanske du har förresten ja, som jorda. pastor. Ja, ja jag har haft en kolossal egen vinning. Men alltså, jag, jag, det, det, alltså, det beror egentligen på Gud. Va? Alltså för att det var ju så här att jag, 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 jag var inte heller intresserad av det. Jag var ju unkar. Jag hade inget behov eller ens liksom någon anledning på något sätt att tycka något speciellt eh, annorlunda än vad alla tyckte. Eh, och, eh, sen var det ju så att eh, när den karismatiska kom blev ju liksom lite andligt liksom, berörd, och då, och då, eh, då märkte jag att den här karismatiska inställningen var ju det att kvinnan skulle ju vara hemma och, och, liksom, och stilla och, och, och föda barn och sköta allt hemma. Och det var ju deras inställning, så de var liksom mer ärkekonservativa liksom, än, än, än vad jag var van vid. Ändå. Och, eh, så att, eh, där, där, märkte man, där fick man ingen stötta för att liksom, ta reda på liksom, om kvinnan liksom, kunde få tjäna Gud lika mycket som mannen. Men efter det så, så kom ju så kom ju småningom trosrörelsen och, och då började det bli lite mera kvinnor som dök upp, då, men då skulle de hela tiden ha paraply, så att säga. Mannen skulle vara hennes paraply, så om hon skulle tjäna i Guds så skulle hon alltid markera, min pastor har tillåtit mig att tjäna, eller min man tillåter mig att tjäna, och sådana här saker. Och, och Man tyckte alltid att det var märkligt det där, alltså de här, att de här ganska oanliga männen... många gånger, Det var de som skulle ge sin hustru tillåtelse liksom att tjäna i Guds rike. Som en det var ju fantastiskt märkligt. Men i alla fall, det, det, det tyckte man ju liksom att det var ju liksom tjusigt. Och männen hade fortfarande kvar sin makt. och inflytande. Men så träffade jag på till och Osborne. Och då, då sa de... De liksom, ville prata om man och kvinna. Mm. Och också, då sa jag till dem att det är inte aktuellt för oss. för Linda, för Linda hon är liksom ett konstant undantag. Och hon får känna var, var som helst. Och jag tycker att det är okej okay också. Liksom. Så jag, jag, jag var liksom aningslös, trodde inte att man behövde ha nån andlig underbyggnad. Någon bibeltext för det, utan jag tyckte bara att det fungerar bra. Jag är inte intresserad av att hålla på och böcka med det här. Men, men, hon, hon, Daisy då, hon gav mig liksom en trave med böcker. Så jag, läst de här. jag tänkte att det tänker jag inte göra. Jag tog i alla fall emot dem, och lade dem sidan. men sen tog Herren tag i mig och sa att jag skulle studera ämnet. Och sen, var det, sen var jag snart färdig med den här gamla soppan. Alltså. Äh... Vi, nu ska vi göra så här, att vi avslutar här för att okay. det här väcker ju väldigt mycket nyfikenhet. Mm. Alltså fortsättningen här mm. också. Så. men för Det här var ju bara starten, och sen började du skriva böckerna som sagt ja. och rota. Men vi ska avrunda här, eh, inte för att det här är ointressant, tvärtom, utan för att tiden är ute. Så tack, ja. tack, Gunnar. Tack. tack ska ni ha. Visst är det här spännande? Som du förstår så kommer vi att fortsätta i nästa program och tala om just det här ämnet, att både man och kvinna är tjänar åt ett nytt förbund. Tack ska du ha för idag och så ses vi igen nästa vecka. Hej så länge!